Fast du var mer sugen på mig så än vice versa. Inte det dubbelmoral då om du säger att du tycker att det är dåligt och att jo, inget fick gå privatkonto. Jo, men jag har inte klankat, men jag har inte klankat ner på folk som nej, du har gjort det. Nej, men du blev lite sur nu. Nej. Nej, du ser helt ledsen ut. Ja. Jajamän, du kollar på Blads Bikt, Sveriges bästa intervjuprogram. Och ni vet ju upplägget vid det här laget. Paradise Hotel-deltagarna måste svara på mina frågor eller äta någonting från den här drickan. Och idag gör vi något historiskt här i studion. Vi har två deltagare på plats. Välkomna Emma Hellström och Marcus Marcus. Okej, välkomna. Ni vet ju hur det här spelet funkar. Vi snurrar på brickan. Det som pilen pekar på, det är det som ni måste äta eller dricka om ni inte vill svara på frågan. Eller hur? Mm. Mm. Vi har lite godsaker på brickan här idag. Vi har ett fisköga, gamla grönsaker, torkade fiskar, levermos, larver. Fan. Är det tanken att man måste äta den också? Nu är det en fråga till dig, Emma. Jag snurrar. Nej, jag tänker inte äta ett fiskeöga alltså. Du stannar. Nej. Nej, men jag kan inte äta det där. Nu njuter man när man sitter i passagerarsätet. Ja, det är den. Oh, denna frågan är så jävla bra. Vem är sämst i sängen? Marcus eller Smile? Det fattar man ju vad hon kommer svara på den. Ja, men vad fan, vad oskön fråga när det är ett fisköga som ligger där. Ja, men vad fan. Det är bara svälja det. Nej, men jag kan inte äta fiskögat. Nej, men jag måste ju svara. Jag kan inte äta fiskögat. Jag kan inte det. Förlåt, Marcus. Ja, men det är klart, jag förstår det. Nej, men vad fan, det är ju så konstigt. Alltså, det är ett sammansätt år. Det kan vara man har bättre sexer i, liksom, men två fyller ligger i. Menar du att jag är dålig? Mm. Nej, det sa jag inte. Jag sa att jag hade bättre sex. Ja, det förstår ex, jag. Liksom. Jag hade bättre sex med Erika. Nej, jag skojar. Jag skojar. Skål för dåligt sex. Nu snurrar vi till dig, Anna. Spinning around. Fiskaröga, fiskaröga. Nej! Jo, det är fiskaröga. Nej, jag fick fiskaröga. Nämn en kändis som har ditt nummer som du önskar inte hade det. Han tittar på det. Eller? He wants your smaklökar. Det finns ganska många som har mitt nummer som jag inte vill ska ha det. Men en av dem är nog ändå Alexander Bard. Yeah. Varför har du gett ditt nummer till Alexander Bard? Jag vill inte att han ska ha det. Nej, men alltså, jag har väl gjort en intervju med honom någon gång, så har väl han haft det efter det typ. Men vi har inte riktigt samma värderingar typ och samma åsikter. Så jag skulle nog säga att jag önskar att han inte hade det. Ja. Oj, gamla grönsakerna fick du. Oh, jag lämnar bygget. Jag vet att du och Emma har varit väldigt tajta när ni kom ut från huset. Ja. Men idag är ni inte lika bra vänner, vet jag. Mm. Varför är ni inte det? Gamla grönsaker. Usch, ge mig. Nej, fy fan alltså. Usch. Fan, är det värt att äta eller ska man svara? Ja, men vad fan? Fan, alltså, nej, men jag äter heller då, alltså. Jag vill inte, va? Men det är som Pau säger, Marcus är en pussy när det kommer. Men du är för fel för att säga vad du tycker och tänker. Fast det är jag inte, för jag vill inte hålla på med massa drama över nätet. Nej, men du vill inte drama. Nej, men jo, men det är ju så det blir, det är ju så det funkar i den här världen. Jag är så jävla less på det. Ja, men då kan du inte tycka en sak och inte våga stå för det sen. Fast tycka en sak, det var ju flera jättelänge sedan jag tyckte det. Fast det var det, liksom. Hela grejen handlade om från början. Ja, fast sen om man alltså inte vill stå för det fullt ut. Alltså det är ju sen någonting jag har sagt. Sen behöver man ju inte att man vill traggla det i flera månader. Nej. Jag tror att folk undrar vad som har hänt mellan er två. Varför ni inte är lika bra vänner idag. Det kanske ni kan berätta om. Eller du, Marcus, då, som fick fråga nu. Eller vill du äta istället? Nej, men jag kan berätta då. Men det var ju sen om det här dramat mellan Arvid och Bella. Och sen så var det just det här med Arvid, så var det att hon ringde upp mig på fyllan och berättade en sak. Ja, att Arvid har varit med typ asmånga andra. Det slutar med att jag och Arvid går isär, jag väljer att förlåta Arvid typ några veckor senare och då blir Emma arg på mig. Och Emma hade ju en
åsikt om detta och jag hade också en åsikt om detta. Sen så ja, valde ju Emma och ja, inte lägga sig i men lägga fram sina kort på bordet vad hon tyckte om detta. Och jag ville inte egentligen vara delaktig i det här, men så blev det. För jag vill inte, jag tycker Arvid och Bella, de får sköta deras förhållande själva. Så det var liksom, det var delade meningar om vad vi tyckte om deras relation. Men Emma, om du bara får svara på det här, för nu sitter du ju ändå här. Var det inte lite oschysst att blanda in Marcus då, om han nu ville hålla sig utanför det här snacket om Bella och Arvid? Jo, alltså det ångrar jag och det är därför jag, det har jag bett om ursäkt 1000 gånger då. Det var jätteonödigt. Jag tror mer det var bara att det blev så grej av det, för att jag var redan inblandad i Bella och Arvids förhållande. För att Bella ringde mig när hon var ledsen för Arvid och Arvid ringde mig när han var ledsen för Bella. Och de blandade in mig i det från början för att jag var vän med båda. Och sen när jag då fick reda på det här så tog jag ju ställning till det. Och sen så att jag drog Marcus vettonödigt för att han gillar inte sådana saker. Nu när ni sitter här, alltså hur är er relation idag då? Jag tycker den är okej. Alltså jag trodde ju att vi skulle umgås mer så, men Det här förstörde ju faktiskt lite, gjorde det. Men jag alltså, gillar Emma jättemycket. Jag hade velat att vi fick bättre kontakt igen. Men samtidigt, jag vet ju att alltså, det blir typ så när man kommer hem ändå. Att man är inte lika tajta. Men jag hade velat få bättre kontakt igen faktiskt. Men vi är inte ofärliga, vi vänner liksom. Mm. Vi har ju släppt det. Ja, jag har släppt det för länge. Så jag trodde inte att jag skulle släppa det. Men det är inga, jag har inget. Alltså jag vill Emma, jag är världens bästa tjej. Så det är inget så. Jag måste ju fråga, för ni fick ju ändå till det i PO-programmet. Finns det några sådana känslor kvar mellan er? Ja, det är det inte. Efter krogen 04:30 varje helg. Nej, jag skojar. Det kan man faktiskt säga är riktigt sjukt. Att, alltså inne i huset så kan det... Jag och Emma, vi har inte ens varit i närheten. Man var typ hångla med varandra på utsidan. Eller har vi gjort det? Du har velat hångla med mig, men jag har velat hångla med dig. Nu ska jag snurra, ska du fan ha ett öga. Larverna! Alltså, detta är min hat. Alltså, jag hatar de här. Vad var den stora grejen ni senast pratade om på er redaktion? Men det får inte jag säga. Jo. Jag får så jävla mycket skit från min redaktion när jag är på det här jävla spelet. Skit ska jag skita. Fuck you, Marcus. Åh! Ja men jag säger då, men alltså, de kommer döda mig, för detta är ju hemliga grejer, för de andra redaktionerna får inte veta vad vi pratar om. Nej. Jag vill veta. Okej, men det var en person. Jag kan inte säga om detta stämmer eller inte. Nej. Kan jag säga detta? Ska du säga när du har börjat? Alltså det var en person. Jag vet inte om detta stämmer, men vi fick tips om att det var en person som ska ha sett Bianca och Filip pussas igen. Så jag kan inte säga om det stämmer eller inte. Vi får väl se om de outar någonting framöver. Mos. Oj, mossen! Marcus fick levermossen. Det måste smaka. Fy fan, nej. Vad med Emma irriterar dig mest? Levermos eller grilla Emma? Grilla Emma. Kör på. Nej, men jag kan tycka att ibland så... Alltså Emma, hon har lite dubbelmoral. Hon kan säga en sak och sen gör hon ändå tvärt emot typ. Faktiskt. Säg ett exempel. Typ som att du sa att du la ut på story så här att det var alltså töntigt alla som hade privat konto, och sen några dagar senare så hade du själv privat konto. Jag har aldrig lagt upp story och sagt att det är töntigt. Jo, nu, aldrig. Nej, men Paulina har lagt upp, nej, men, inte. Nej, men du sa så här typiska ex-deltagare och så bara om man har privat konto för man har svårt. Nej, det var Paulina som skrev det. Nej, du la ut också det. Nej, jag la upp att Paulina hade delat mitt och att hon la upp om det. Det var inte jag som skrev det. Fast det är ändå så här att du ändå så här snackat ner det att man har privat konto hela tiden. Fast vad är det dubbel om de inte har lagt upp det? Fast du köper inte det jag säger. Du har ändå sagt. Fast jag har inte sagt det. Fast du hade lagt upp det också. Nej, Marcus. 100%. Men du menar... Okej, jag kan inte ta telefonen och kolla alla mina gamla stories. Men man trampar på en öm tål och högsta. Nej, för när du säger något som inte stämmer så är det klart att jag blir irriterad. Ska vi hämta min telefon och kolla mina stories då? Nej, men jag tycker egentligen inte att jag har privat konto. Det är ju tråkigt. Fast du har ju privat konto. Ja, för alltså alla har det och sen man växer ju mycket mer. Men det är ju dåligt när det gäller samarbete. Ja, fast...
inte det dubbelmoral då om du säger att du tycker att det är dåligt och att ingen fick men, ha privat konto? Men jag har inte klankat, jag har inte klankat ner på folk som har gjort det. Fast du har ju bara fått privat konto och du tycker att det är dåligt då. Säg, jag tycker inte att någon ska kunna ha privat konto, så har du själv inte det dubbelmoral då. Nej, men jag tycker inte det. Alltså. Varför har du privat konto då? För att man får mer followers. Ja, men du säger att du tycker att det är dåligt. Ja, jag tycker det är dåligt. Men då är det jättekonstigt att ha privat konto. Men jag äter fortfarande fisk ibland fast jag inte gillar fisk. Jag tycker det är dåligt, men jag äter fortfarande fisk. Vad? Nej. Börjar prata om fiskar och privata konto liksom. Självklart någon gång att man kan ha sagt en sak och gjort en annan. Men ja, okej, ja, men då kan du tycka att jag är en dubbelmoral person. Alltså det märksa, hon är här på riktigt nu. Det där man blir... Nej, men det är klart att det blir irriterigt som jag tänkte säga. Ja, men Marcus, du är... eller så här och så håller du inte med om det. Det är klart att du är bara, mamma, vadå, vad menar du med det liksom? Eller? Men det finns inget att gå på mig. Jo, oh, du, jag har ganska mycket jag kan gå på dig. Hoppas jag får samma fråga. Så give me that shit. Give me that shit. Gamla grönsaker. Fy, vad äckliga. Vem av gästerna hittills tycker du minst om? Arvid, Bella, Linnea, Pau, Haidar, Alexandra eller? Vi två. Väljer du mig hänga ute på sociala medier? Nej, jag tycker lika mycket om alla som har varit här. Är du precis som Marcus? Godhjärtade människor kallas det. Godhjärtade människor. Men jag är inte godhjärtad då. Jo, det är det, men... Ja. Okej. Okay. Alltså, domma är ju... Det luktar. Så jävla illa. Hush. Nej, jag äter faktiskt den här. Oj. Jag kommer äta den här för jag, alltså jag kan inte svara på vem som har varit sämst gäst. Vad äckligt! Jag mår typ dåligt för din skull alltså, det där ser så äckligt ut. Åh, fy fan. Hon njuter. Bara kolla. Nej. Nej. Alltså det smakar bajs. Nej men fy fan vad äckligt. Nej men jag kommer kräkas. Larverna! Vad gör du helst? Äter larverna eller ligger med mig igen? Äter larverna. Varför tog jag ut den? Vad irriterar du dig mest på när det gäller Marcus? Nej, men jag pallar inte mer tjafs alltså. Jag pallar inte att vara oskön. Och då drar vi upp det här jävla dramat igen. Nej, men jag kan väl svara då. Alltså det är väl inte oskönt egentligen. Det är väl bara mer att vi har lite olika åsikter. Men det har jag ju sagt till dig också. Först så tror jag det är hela den här grejen med dramat typ. Att, alltså fan jag vill ju egentligen inte dra upp det. Men, nej, men det som vi pratade om innan med Arvid och Bella och hela den här biten. Där tycker jag väl att, men där är alla olika. Jag är sån som, jag säger gärna vad jag tycker och tänker. Och alla gör väl kanske inte det. Men alla är olika människor också och alla är väl olika. Sen kan jag tycka att vissa saker, men det var som jag sa till dig igår, vi pratade faktiskt om igår. Att varför vi liksom inte har varit så nära varandra längre. Och då sa jag också att så här, jag som vän hade väl kanske stått upp för hur det har varit kring allting med det här dramat. Att jag har fått ganska mycket skit från mig. Men så, det känns som att du är lite mesig när du kommer till att stå upp för andra typ, jag vet inte. Jag tycker det. Mesig, det är så här att jag, alltså det här dramat, jag har hört det 200 gånger. Jag vill inte ens ha med det att göra. Men det har väl jag också gjort. Nej, det vill inte jag heller ha. Men jag måste väl säga att jag tycker att som vän så hade jag agerat annorlunda men än vad du har gjort. Liksom. Skulle jag lagt ut på mina sociala medier? Nej, det sa jag absolut vad tycker du då? Fast du vet ju vad jag syftar på. Ja, att jag skulle fråga mer hur du mådde och så. Nej, jag menar bara på att hela den här grejen hade kunnat vara mindre om du bara hade sagt någonting om det också. Ja, men jag har valt att jag vill inte lägga mig i annars. Nej, men jag säger bara det. Jag säger bara att det har ju blivit väldigt mycket kastad skit på mig som jag egentligen inte hade behövt att ta. Och det sa jag väl lite på, att du inte kan stå för det du tycker och tänker. Just. Nej, men du blev lite sur nu. Nej. Nej, du ser helt ledsen ut. Ja. Och det är ju ingenting illa mot dig, men jag kommer alltid säga vad jag tycker och tänker. Sen säger inte jag att du är en dålig människa för att du inte har gjort det, men från min sida så tycker jag att jag har agerat annorlunda. Okej, men ska vi gå vidare så tänker jag att jag ställer en extra fråga till er här idag för att ni är faktiskt två stycken. Första gången i Blads Bikts historia. Så jag snurrar nu och så får Marcus en extra fråga med det här.
Levermosten fick du igen. Jag känner att jag vill mula dig. Som man mulade folk i mellanstadiet i snön. Så vill jag trycka in ditt face i mossen. Du är där på Hanna för. Nej, vad fan. Någon måste man rikta sin ilska mot. Vem var sämst i sängen av Emma och Erika då? Ja, men vad fan. Nej. Ja, men nej, men jag väljer inte svara för jag tyckte att det var bra med båda med tanke på att vi var inne i huset och att vi var fulla, så jag vill inte rata dem. Oh, nej, alltså jag får kvällningar bara jag luktar för det. Nej, jag vill inte, alltså jag kommer ta lite bara. Varför vill du? Så räcker ju. Nej, men lite. Nej, men skojar du eller? Är du störd? Nej, jag står upp för mina rättigheter. Nej. Nej men är du helt? Ska jag bli proppmätt? Vad är det frågan? Nej, men det är lunch. Nej, men du har ju vatten, du bara sväljer det. Nej, Ät nu bara. Nej. Alltså fan, jag är riktig crybaby nu, jag vet. Smaklig måltid. Nej, alltså. Lite till. Oj. Är det gott? Och eftersmaken. Och vill du hångla? Nej, absolut inte. Fy fan, vad äckligt. Tack ni där hemma som tittar varje vecka. Ni är ju hundratusentals som ser på Bladspikt och det gör mig så jävla glad. Det här är inte över än, för ni där hemma, ni har ju fått chansen att ställa tittarfrågor som vanligt till Marcus och Emma. Och de ser ni på Hent Plus. Surfa in där så missar ni inte extra materialet från dagens avsnitt. Wow!